innan man kan säga om man är för eller emot yttrandefrihet så måste man veta vad yttrandefrihet är för någonting. Ett samhälle utan yttrandefrihet är inte tyst, men man kanske inte får driva med eller kritisera regeringen eller någon religion. Utan mer yttrandefrihet ger utrymme för mer kritik. Det är absolut inget konstigt att man inte vill att allt ska få sägas, men att säga att man är för yttrandefrihet men att man tycker att man inte ska få driva med islam kan skapa lite förvirring, för det man menar är att man är mot yttrandefrihet. Innan Sverige hade religionsfrihet var vi inte utan religion. Vi var tvungna att vara kristna. Inte förrän 1952 var det tillåtet att inte tillhöra någon församling i Sverige. Innebörden med religionsfrihet är att man ska kunna välja religion om någon. På samma sätt är inte ett land utan pressfrihet ett land utan tidningar, och så vidare. Men vad ska vi ha yttrandefrihet till? Folk blir ju ledsna när man driver med deras religion. Yttrandefriheten är ingenting man saknar förrän man har förlorat den. Och frånvaron av yttrandefrihet är egentligen bara ett problem för den som till exempel tillhör en åsidosatt minoritet.